på väg till, vart är du på väg då? Till Landskrona efter mycket omgångar. Ja, vi trodde först att vi skulle åka till, vad heter det? Halmstad, men det blir inte så, det blir Landskrona istället. Och där ska vi, vad ska vi göra där? Det får vi bli en liten överraskning. Ja, vi visar istället. Ja, det får vi se snart. Jag väger. Vad gör du, Jonathan? Jag försöker hitta rätt nu, så jag sitter med GPSen lite, men nu tror det är ditåt alltså. All right. Vi är alltså i Landskrona nu. Och vi ska försöka hitta till våran sponsor som ska... Ja, som ska ge oss lite grejer. Lite prylar. Snart så ska ni få reda på vad det ska göra. Nu, rättare sagt. Här kommer det. Vårt tredje äventyr under Year of Adventure. Rullskidor, men vart och hur långt? Australien, öst till väst och en sträcka på cirka 400 mil. Så här såg det ut då vi för första gången stod på ett par rullskidor. Fram. Ja, men precis. Fram. Fram. Det är jätteläskigt. Kör ganska långsamt bara så kan jag följa efter här lite. Kan du tänka dig att vi ska stå i 400 milen då så här? Nej, det känns inte. Det är ganska sjukt då. Det är lite halvbilligt alltså. Ja. Man kan köra lite så här staken, eller så här. Ja. Ja, men det gör jag. Va? Det gör jag. Ja. De drar oss i Jonathan. Jag tycker det ser bra ut. Ja. Jag tycker det ser bra ut. 400 mil. Det är knappt som man kan tro det. Ska man stå på ett på såna här då? Jonas, han kör på här. Han kör på fort. Ja, hur man kan, nu gick det första gången. Jag trillade direkt. Gör ont eller? Ja, det gör lite ont. Ja, fy skön. Ja, vi har kört 2 kilometer idag, det är bra, bra början. Ja, men det tycker jag ändå. Alltså, ja. Det här kommer nog tänka sig ändå att göra lite tag. Jajamän. Jag tror det går bra. Det är gött. Rullskidcenter.se. Allt för rullskidsåkaren. Vi här bilen och jag har precis varit här på rullskidcentret i Landskrona. Som vi sa tidigare så ska vi alltså åka rullskidor över Australien. Känslor nu, Jonathan, alltså? Ja, just nu måste jag bara koncentrera mig på GPSen, men det känns riktigt bra alltså. Ja, det känns en aning sjukt ändå, alltså, får man ändå säga. Men bollen är i rullning. Bollen är i rullning. Nu börjar det likna någonting, känns som. Vi har all utrustning här i bak i kofferten. 3 par rullskidor, stavar och vinningar och hela köret. Det känns helt brutalt. Det är lite svårt att fatta det ändå att vi ska hålla på 400 mil här sen med den här utrustningen. Tror du att det kommer gå? Ja, det tror jag. Ja, det tror jag. Det är inget annat val när vi är sponsrade. Nej, nej, nej. Nu kör vi bara. Vi ger allt och resten får kvitta. Vad sa du? Nej.